Sista minuten planering, eller? Kaffet. Oh, oh man. Just det, det ska jag ha. Jag får fel bara näst i den. Ja, alltså jag har en powerbank med mig. Ja, jag har andra så jag kan ladda laddaren. Några stycken. Hur blir det nu då? Går det att stänga? Och två, ett. Åh, oh, så grant så! Så grabbar. Var är vi nu då? Oj, oj, oj. Hallå. Har ni aldrig sett upp ett tält för? Så fyr den igen där, så din har också lösnat. Om du sätter i den i ditt hull där. Skrik inte för högt när du... Jag återkommer när det är uppe. Oj. Färdig. Jag frågar igen, var hamnar vi nu då? Vi hamnar... Dorotea tänkte jag säga. Nej, inte riktigt. Det heter Moraparken. Ja, just det. I Mora. Fyrfärnigt. Ja, hur fint som helst. Ja, man vågar knappt ha skorna på sig utvändigt. Nej, har du bäddat till oss nu? Oh yes. Ska vi ta en tur? Ja. Vi får ta en rundtur. Cribs, cribs. Hallå. Alltså vadå Jeppe? Alltså vad ja. Fan vad det är suddigt. Det är nog bara för en utbildad. Men där så har vi bilgren. Han har lyxigaste underlaget här. Ja, jag har också. Du, din rygg eller? Ja, gammal nu. Nej, vi hackat lite grönsaker och Jeppe. Steak och lite steak kylling. Steak och kylling. Kylling. Jag kan ha det sämre. Det kunde snöa. Det kunde snöa. Snälla, har du med smöret? Är du med? Skit ska det Jävlar, kolla dubben. Alltså kolla vilket väder. Kolla vilket morgonväder i Mora. Riktigt fint pannväder. Han är redan dagen. Vill du träna om den största jävla? Ja, för mig jag hörde han gå ut ur tältet 7:20. Och hon är 7:20 nu. Say a man is made out of mud. A poor man's made out of muscle and blood. Muscle and blood and skin and bone. A mind that's weak and a back that's strong. You load 16 tons and what do you get? Another day older and deeper in debt. Ska vi säga Jeppes... vad heter det? Kokta. Ja. Specialare här. Ägg. För det här hade vi aldrig gjort om inte han hade... Det är frukost alls. Oj, lite kaffe. Ja, men vad gud. Det är sån jävla bilgren alltså. Det är helt sjukt bara in med. Vad riktigt gud. Då är det redan här. Ja. Systemet.
Då lämnar vi Vilhelmina mot Saxnäs. Oh yes. Kör vi. Sjukt fin parkering. Gudbil. De vinkar inga även. Ta en liten paus. En som är ordentlig och stretchar och springer runt och har sig. Det var en till som var ordentlig, men han orkar inte så länge. Och så var 15. Så fick titeln stämma med det numret där uppe. 015. Tafs. Till den där taperade tafsen då. Så jäkla smart. Visst är det? Yeah. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. Lägenheten, nu tömt hela bilen i lägenheten så vi kan packa våra ryggar. Duger för dessa skåningarna. Vi har inga pretensioner. Då har vi ett tak över huvudet. Var vi på väg? Mofjälle! Fucking Janet! Janet! Ja. Är vi redo nu då? På lite fjälläventyr. Tre stycken dunderpackade ryggsäckar. Påbörjar vi veckans första rutt. Vi ska tydligen över den skiten. Så jävla dålig idé. Upp på ett mars. Här är en bit upp. Då har vi gått 50 meter. Kämpa, kämpa, kämpa. Ingenting om mig. Fan vad du får snygg röd båge från. Står inte varför jag alltid ska ha tyngs. Nästa gång ska jag komma med min ryggsäck. Värmevästen är med. Det var bara 1 grad i natt. Tungt nu alltså. Här var myggen och knotten kom också. Like a
Vad tycker du nu om vindskyddet jag byggde med? Mycket bra, kocken är supernöjd. Ja. Ska nu bli bra pullormus. Ja. Ja. Har du somnat eller bäddar du? Vi har mat nu du. Gott. Aha. Det känns som en instinkt som biter mig i röven. Ah, jävlar. Fan vad sick. Alltså kolla. Här goda mat får man leta efter Larsen. Det ska bli gott detta. Thank you.
mer paket. Fullastat. Vandrar vi neråt. Ny äventyr. Pictures of the man from God, hope his cassock's clean. Mudn't have been a holy fellows, your halo better gleam, better gleam. What of all those wayward priests, the ones who like to drink? Do you suppose they swap the blood for wine, like you swap yours for ink? Wrote me oh so many letters, and all of them seem true. Promises look good on paper, especially from you. The weight of all those willing words I carried all alone. You wouldn't put your pen to bed when we hadn't found our own sentences rose high at night and circled round my head. The circle's since been broken, like the priest before me is breaking bread. I'm being asked to drink the blood of Christ, and soon I'll eat his flesh. I'm alone again before the altar, shedding all my old regrets. The last of which I'll tell you now, as it flies down the sink. I never knew a part of you, you didn't set an ink in ink. The letters that you left behind, no longer shall I read. Blood's between the pages, and I can't stand to see you bleed. And dust. All that's left is a song I've sung, the breath I've taken and the one I must. If you're born with a love for the rote and the writ, people of letters, your warning stands clear. Pay heed to your heart and not to your wit. Don't say in a letter what you can't in my ear. Fy fan, jag brukar inte använda dessa nätten, men jag fick åka på nu. Jäklar vad det gick. Shit. Slår vi upp tälthallar som håller läger här. Det blir fint, det blir mycket mygg vid vattnet.
kommer ni tro jag ljuger. Andra fisken. Fan alltså. Ja. Okej, fan, jag kom ännu mer nu. Ja, men. Det är gör mysigt. Det är fan det. Kocken! Lyckas igen kocken. Ja, vänta mig, koka vatten. Precis, när man käkar färdigt som ur och tar den. Nej, det var ju fan alltså. Oh! Satan att jag inte var med på den. Det var nästan som man tappar spöet. Fan vad gött det är killa i ryggråden. Där ja! Shore to shore, got some land between. Island life is living from a cup of broken queens. Hit the jackpot rolling through a pipe dream in a knot. End up missing what was pissing up the wall that I forgot. I forgot. I forgot. I am the bus driver, give me some grace. You never see me and you don't know my face. She was no Addie Carroll, it was cold, it was blue. And it only happened despite me or you, me or you, me or you. Smoking pavements into crimson flashing bars. Drinking cocktail wine or cottage creeping. Passing strangers' cars. Living one room housing with a roof to meet the sky. Spell it Jesus, won't you please us? Cause you seem a damn nice guy. Damn nice guy. Damn nice guy. Fy fan, nu försöker jag hela ut från myggen i alla fall. Och du? Dags att vandra igen. Moskitos. Skönt, klockan är bara 7. Framme vid läget på 12. Lämnar vi detta lilla fina kärnet och några fina öringar kom upp. Till och med guppifisk. Fan Larsson, bakar du deg eller? Ska inte bli smuldeg nu? Skulle bli mos? Ja så. Här får man mer. Få mer vatten nu. Det är ju knalltort. Så ja. Jävla Larsson. Lost at seasick with a floating on the waves. To join the other flotsam with the ripped up queens and knaves. Queens and knaves. Queens and knaves. There lies a lady, she's gone and she's gone. She'll be a fine lady before too long. But I hit her head and she finished her walking. She's
shouldn't be dead. She was too busy talking, busy talking, busy talking. They can fill a cup or two and still disturb the peace. It's never made it all the way from shore to shore, from west to east. I read that independence was a lightness in your step. You walked away, I felt so heavy at the start of every day. Every day, every day. I've been waiting an hour and the bus hasn't come. I've been cursing my God for the lack of a son. I've been ruined by destiny, lowered by fate. And the upshot of this is I'm going to be late, to be late, to be late. Har du bokat bord på restaurang, Jeppe? Ja, det var en restaurang. Jajamän. Avsluta resan på restaurang, vet du. Åh, fy fan, Pågar, så nice detta var. Jag har levt på Bäckavann och konservburkar en vicka. Du är med, Karlsson? Ja. Ja, detta var magiskt. Skönen vilar aldrig på hanen. Vik hälan för snabb har ni klonen. Och du uppländska knäck, vet utlär respekt. 261 tvingar dig till reträtt. Skönen vilar aldrig på hanen. Vik hälan för snabb har ni klonen. Och du uppländska knäck, vet utlär respekt. 261 tvingar dig till reträtt. Bryt upp flyg i kos, vad valar och dos. Förvandlar din hjärna till mos. Som bostad jag drog och mina mördar får nog att skörda liv. Samma plågorna frågor besvaras. Kvalitet bevaras, din krig ska begravas. Har till en bättre skara, ni kommer inte vara blygare. Fet och drygen, fin och prydare. Krig i smyg, man gör håll och distansen. Mellan stenhårda rim och gullig absurd på skansen. Vi bröder ifrån söder är som bästa. Förlora ditt liv om du testar. Rekommendera skaffa skottsarka västar. Lämlästa, det kommer röka våra munnar. När vi får kunna vårt broderskap. Vad är det då? Fiskpinnar, saltade. Skönen vilar aldrig på hanen. Vik hälan för snabbt har ni klonen. Och du uppländska knäck, vet utlär respekt. 261 tvingar dig till reträtt. Skönen vilar aldrig på hanen. Vik hälan för snabbt har ni klonen. Och du uppländska knäck, vet utlär respekt. 261 tvingar dig till reträtt. Höjer nivån nerifrån, mikrofonatleter. Kalla rösten på fetter. 600 kilometer, rätt upp i Norrland. Med skalan i själen, är kontinental. När mitt utav dina kärlen är i marken, nästan uppe vid norra kvarken. Går in som patriarken och skapar minnesmarken. Historia, falska fakta revideras. När monument raseras, platinan inkasseras. Stockholm invaderas, gator och arbetas. Sveriges hetaste, fetaste aktörer. Då ska det smaka rena. Vi får kunna vårt broderskap. Det är Donnes och Glas. Upphovsmännen till den skånska raggan. Ja, kärleken är sant i den gul och röda flaggan. Och som vi alla vet så är Skåneland baggar på snabbt. Och nu rebeller som går framåt när det gäller. Ett bakåt när det smäller. Historiska källor till jag höjer upp hos fan. Jag fortsätter uppmana till revolt. Så uppstånd för ditt folk, Skåneman. Öppna upp ditt hjärta, låt din kärlek den var sann. Sök det till dig själv, säg mig vad du fann. Man, vi kan hjälpa dig lite. Men du får göra vad du kan själv. Så stanna upp och välj om du vill ha munnen öppen eller stäng. När Göran Persson säger välj mig, så hör nu mig. Det är bara att säga nej, för de sköter inte sig. Hejar du min grej när jag berättar för dig. Galle, skalle, galle, galle, boy. Galle, skalle, galle, galle, yeah. Det kommer rök ur våra munnar. När vi får kunna vårt broderskap. Det är Donnes och Glas. Det kommer rök ur våra munnar. När vi får kunna vårt broderskap. Skönen vilar aldrig på hanen. Vik hälan för snabbt har ni klonen. Och du
ganska knäckt. Med tyvlar respekt. 261 tvingar dig till reträtt. Skånska hyden vilar aldrig på hanen. Rik hädan får snabb hon i klanen. Och du uppländska knäckt. Med tyvlar respekt. 261 tvingar dig till reträtt. Det var en pärs fan av mig. Jag skulle bara fukta knuten till en sån ögla. Så råkade jag dra så fastna i tungjävulen alltså. Tack för supporten Fredrik.